Ja, det är tisdag, sista veckan innan jul, och julfriden börjar lägga sig som ett täcke över nyhetsflödet. Vad passar då bättre än att rikta blickarna mot guld, silver, palladium och andra råvaror? Det här är tisdag, som sagt. Det är den 17 december. Index handlas strax under nollan, och du tittar på EFN Börslunch. Ja, det är lite halvtunt på nyhetsfronten, men Electrolux har fått en hel del köprekommendationer efter gårdagens ras. Men det är inte det vi ska fokusera på idag. Vi ska ju som sagt fokusera på ädelmetaller. Och därför har vi ju med oss Erik Strand och Anna Svahn. Varmt välkomna båda två. Tack så mycket. Det är ju snart slutet på året. Är det några säsongseffekter vi ska kika på, eller det finns inte inom ädelmetaller? Jo, men alltså, vi har ju oftast en stark period, i alla fall efter årsskiftet. Januari, februari, mars är ju väldigt starka perioder. Nu är det lite lurig setup just nu kortsiktigt med commercials, hur de satsar. Så att, nu kan det gå lite åt båda hållen, faktiskt, men sen ser det starkt ut. Och även om kanske de senaste två månaderna varit lite tuffare för ädelmetallspriser, eller framförallt för guld och silver, så har det varit ett jättebra år om man tittar både på guld och silverpris. Men guld och silver pratar vi om. Vi har dock en stor nyhet kring palladium. De har snuddat och gått förbi 2000 dollarstrecket. Palladiumpriset har gått upp en hel del. Mm. Vi var ju här 5 april, jag och Erik. Och då pratade vi om att det var ett ganska bra läge att köpa palladium, även om priset fortfarande det hade fallit lite från ganska nyligen höga nivåer. Men sen dess är priset upp 44%. Så om man lyssnade på vad vi hade att säga då, om att även om det säljs mindre bilar, för palladium används ju som katalysator i bensinmotorer, så att även om man tänkte att bilförsäljningen i Kina minskar, så skulle man lyssna på när vi sa att det behövs användas mer palladium, för att ju mer palladium desto renare avgaser. Varför? Berätta lite om efterfrågan eller driven. Ja, det som är intressant först att se en sån prisutveckling just på råvaror, det är ju att när det blir en brist i marknaden, då går priserna i princip rakt upp. Sen kan man ju säga så att det här började med dieselskandalen. Det blir mer bensinmotorer och katalysatorer i bensinbilar använder palladium, och diesel är det platina. Så där började suget på palladium. Men sen har vi ju nu haft strejker, elavbrott i Sydafrika, och Ryssland har minskat sin export. Detta har också då drivit upp priserna enormt, eller utbudet egentligen. Så det som är lite lurigt då just med priset nu, det är att det kan fortsätta uppåt, men det är ingen riktig fysisk brist på det sättet att det är för att man inte har kunnat producera eller att Ryssland inte har liksom öppnat kranarna riktigt. Så att det finns en viss, om de kommer igång igen, så är det ju risk att priset kommer ner också. Är du också lite tveksam? Nej, alltså, jag säger fortfarande att man förväntar sig fortfarande att det ska vara ytterligare brist under 2020 och 2021. Och precis som jag sa innan, så ökar efterfrågan på palladium. Så länge efterfrågan är högre än tillgången, så kommer jag fortsätta ligga lång. Men med tanke på att priset har gått så starkt, så kan det faktiskt vara läge att kanske vikta ner och allokera om det till en annan ädelmetall, som guld kanske. Mm. Mm. Och guld är ju nästa kapitel i vår odyssé genom ädelmetallerna. När ni var här sist så pratade ni också om guldet. Då lät det väldigt optimistiskt. Vi kan titta på ett klipp från den sändningen i Göteborg, tror jag att det var. Min absoluta favoritgraf, om man nu får ha en sån. Men det har faktiskt inte sett bättre ut sen 71 och 99. Så man får inte en sån här chans mer än var 20-30 år. Så det är väl onödigt att inte ta den nu. Du håller med, Erik? Ja, det är once in a lifetime. Once in a lifetime. Eller twice. Short lifespan. Nej, man är ju inte liksom, är du 10 år idag, så kanske du är för ung för att ta det, och är du för gammal. Så att det händer ju inte så ofta. Även om man lever 90 år, så får man inte de möjligheterna. Exakt. Så lät alltså i juni i vår Göteborgsstudio. Once in a lifetime, sa du då. Guldet har ju gått väldigt starkt sedan dess. Ja, eller allmänt, vi har ju börjat 2015 december, så började en babybull efter att man haft en bear market i ädelmetaller, motsats till börsen, och sen konsolideras priserna ner efter våren 2016. Och nu då sen sommaren så har vi börjat en sekulär bullmarknad, och det är ju den långa bullmarknaden, så ädelmetaller ser det väldigt spännande flera år framåt. Om man kollar på den här grafen som var uppe nyss, så ser det ut som att det har planat ut lite grann efter, precis, en kraftig uppgång. Ja.
Men det är inte slutet. Nej, det är laddning. Alltså. Det laddar ju upp. Vad säger du, Anna? Jag är också, precis som jag sa innan, att för min del så kan jag gärna vikta ner min palladiumposition och fylla på guldpositionen något. Och jag vet att jag tog upp det också i april då, att det var, jag tror att American Tusa som ville vänta på att guldpriset när vi stod på 1190 eller 1200 skulle gå ner till 900 innan han skulle köpa. Och jag tyckte att det var en onödig risk att vänta så länge, och med facit i hand så har det varit rätt hittills. Han står kvar på stationen. Jajamän. Så nej, men jag är fortfarande väldigt positiv. När du säger sekulär, ett sekel. Nej, sekulär är alltså det, en bullmarknad när den går sin lång, alltså den börjar ofta som en babybull som konsolideras ner, och sen så kommer den långa bullmarknaden, mer den sekulära. Men hur lång kan den bli, och kan man ge sig på en sån gissning? Ja, bullmarket ser ju lite som i även i börsen, de är ju 5 6 7 8 9 10 år. Bear market ser ju ofta lite kort 3, 4, 5 år. Så att, Men det är väldigt intressant att den, 20-talet. Sen vi var här i juni så var den uppe ungefär 10% guldpriset. Men det intressanta är ju om guldpriset ska vidare upp eller inte för det som inte varit med på tåget. Precis. Hur ser ni på framtiden? Jag är fortfarande väldigt positiv, och framförallt om jag tror vi ska prata lite om Fed och det som inte är QE, men något annat, QE 2.0 kanske. Jag vet inte. Men om vi ser, för nu har vi sett egentligen en tillgångsinflation, och om det övergår och vi får en växeleffekt så att vi går över till en konsumentprisinflation, så är det faktiskt den enda tillgången som vi kan skydda oss med är ju råvaror, då framförallt guld. Så med tanke på det och att vi kommer fortsätta se penningpolitiska stimulanser, så är jag extremt positiv till. Och det var ju det här som kanske också vände uppgången då sen i sommaren. Det var ju att Federal Reserve var ju den enda centralbanken som var i en process att höja räntorna eller normalisera räntorna. Man kom till 2,25%, och sen vacklade ju börsen och hela systemet, och man var tvungen att backa tillbaka. Och nu så blir man bara mjukare och mjukare och sätter igång not QE, så är det heter, fast som är större än QE. Så att, och det började vi i sommaren, så att, det eldar ju på. Som det gäller på här bak också. Jag reagerade på att du sa att 20-talet, vi är ju faktiskt på väg in i ett nytt årtionde också. Blir 20-talet alltså guldets årtionde, eller vad? Jag tror att det blir ädelmetaller. Sen tror jag att silver kommer igen. Som bullmarknaden går i silver bättre än guld. Så köper man ädelmetaller för, som investering, inte som skydd. Köper man som skydd så är guld bättre. Köper man det för att få avkastning, då är allt som är silverrelaterat bättre. Men här är en viktig grej. Det är ju att ädelmetaller, oavsett hur de går, de brukar ju räknas i dollar eller i dollar. Mm. Men om vi tittar på exempel guldpriset, så har ju de i dollar räknat gått väldigt bra. Vad är det, typ 23%, 24% någonstans där? De senaste 5 åren. Det var... Precis, där har vi en graf. Men när vi räknar om det till kronor, då ser det betydligt bättre ut. Ja, just för att... Det var någon som taggade in mig på Twitter för någon vecka sedan och skrev att det var pinsamt att Anna Svahn har köpt guld sedan 2015 medan alla andra har tjänat pengar på aktier. Och då sa jag ju det, att så här har guldpriset sett ut i svenska kronor, och det är väl det man borde räkna på de senaste 5 åren. Och samtidigt har OMX gått upp då 17%, men det är väl lite mer nu. Så jag vet inte. Men sen så har jag ju aldrig sagt att man bara ska äga guld. Så det är ju toppen om man har hängt med på båda resorna. Men du, Erik, hur mycket tittar du på valutan? Ja, man tittar så här, så är det ju, alltså, tittar man på priset och efterfrågan i världen, så är det ju dollarpriset som är intressant. Alltså, svensk valuta, den spelar ju ingen effekt där. Men den är intressant för en svensk investerare. Och vi har ju en risk egentligen med alla internationella placeringar för investeraren. Och det är ju att om vi nu får en bear market på dollarn, som har gått väldigt starkt under väldigt lång tid, så får du problem när du äger amerikanska aktier. Du kommer inte få den bonuseffekten du har haft under många år, utan du kommer få motvind på amerikanska aktier. Fördelen kanske då att äga amerikanska aktier som jobbar med ädelmetaller är ju att ädelmetaller går starkt när dollarn går svagt. Så att, det kan vara bättre om man ska äga utländska aktier. En inbyggd hedge alltså mot eventuell kronförstärkning. Ja, för det är ändå en för svenska investerare är det en viktig fråga. Du nämnde silvret när vi pratade tidigare. Vi har en silvergraf också. Hur ser prognosen ut för den ädelmetallen? Här har vi, ja, här kom ju uppgången i, och den var ju kraftig då i efter hösten, efter sommaren, och sen så har det konsoliderats. Ser ut ungefär som guldgrafen, va? Exakt, fast det är lite högre volatilitet. Och så ska det ju vara. Exakt så ska det vara. Så precis enligt förväntan då. Men vad är det man ska ha då? Är det guld eller silver?
Jag tänkte faktiskt ställa den frågan till dig. För jag tycker att, beroende på som du sa, för att de har ju lite olika funktion i en portfölj. Om du är intresserad av avkastningen så kanske det egentligen är silvret som du ska spekulera i priset. Men guld är hedgen. Jag föredrar ju någonstans 80-20. Att 80% guld och kanske 20% silver. Men det är ju en smaksak. Ja, jag brukar rita upp det som en graf med risk och avkastning. Och har du en ren guldinvestering 1-1 här nere och längst upp så har du silver eller gruvbolag på silver som högsta risk. Och antingen är du i marknaden för en trygghet, alltså du vill ha stabil portfölj hela tiden, då är det guld. Tittar du, jag tror på guld och silverpriser och ädelmetallspriser. Jag är inne för avkastning de närmaste 5-10 åren. Då är det uppe i silver och gruvbolagen som gäller. Och lite beroende på sin egen vad man vill vara, så kanske man hamnar 80-20, 20-80, 50-50. Så om du har en tålig mage mot dålig nattsömn och tror på det här strukturellt, då är det lika bra att köpa silver. Guld på steroider, som vi brukar säga. Ja, eller bolagen. Mm. Eller bolagen. Men här får jag bara lägga in den här. Du har sagt tidigare i tidigare program att silver kan ju bli en fysisk brist på. Ja. Står du fast vid det? Ja. Vi har ett underskott nu de sista 10 åren, varje år i rad. Och nu är alla reserver förbrukade. Så, och det ser man på hur tajt det är på COMEX. Där man ser, med leveranser, så att vi är väldigt nära. Och det är ju utan silver så kan vi inte göra den här inspelningen. Det finns överallt som en nödvändig ingrediens i vårt liv. Vi får faktiskt betalt i bitcoin. Men du menar, okay. Men kameran har silver och monitorn har silver. Men när kommer den här fysiska bristen? Egentligen kan den komma när som helst. Det är väldigt svårt att sätta en exakt punkt. Men när den kommer, då blir det panik. Då vill alla, Volkswagen, Dell, Microsoft, då vill alla köpa sitt eget lager. Och de bryr sig inte om priset. Så det är inte lönt att vänta ute? Nej, för då är risken att man hamnar kvar på stationen, som vi sa förut. Samtidigt så är marknaden just nu ett historiskt problem. Det är när commercials, storbankerna, är korta marknaden, vilket de är just nu. Och det är alltid en risk, för de vill få ner priserna för att kunna köpa tillbaka sina korta positioner. Och det är en risk. Samtidigt, å andra hållet, det kan bli en short squeeze. De får inte tillbaka sina köpta positioner. De måste börja köpa tillbaka de korta med förlust. Och då får vi en short squeeze och då kan priserna gå upp väldigt fort. Så att det gäller att vara med hela tiden. Inte riskfritt alls, men tydliga strukturella drivers bakom silverpriset. Alltså. Ja, ledsen att skynda på, men vi ska gå vidare. Vi har varit inne på QT också. Men vi har ju ett diagram som visar den här kvantitativa åtstramningen, alltså QT som Fed påbörjade ungefär samtidigt som man försökte börja höja räntorna. Det varade inte länge med räntehöjningar och också QT, alltså stimulansvolymen, har ju återgått till det normala, att Feds balansräkning blir större. Men det är ju inte QE egentligen. Det heter ju inte så i alla fall. Nej, det är väl QE på steroider kanske. Jag vet faktiskt inte. Och med ett annat namn. Nya regler. In no sense is this QE. Men varför ska vi bry oss? Kalla det vad du vill. Varför är det här viktigt? Det är viktigt av flera anledningar. Men bland annat så har ju det här också drivit på aktiepriserna otroligt mycket. Så om vi tittar på vinstprognoserna så har de justerats ner för 2019, men aktiepriserna högre. Så att vi har högre multiplar idag än vi hade i början på året. Så att... Samtidigt kan man ju säga att jag hade kunnat tro egentligen att vi skulle få en korrigering på börsen. Och det kan vi nog fortfarande få eftersom den är ännu högt värderad. Samtidigt som de här penningtryckandet stöttar ju börsen, så att det hjälper ju börsen också. Ja, men så jag tror att de kommande månaderna så kommer det se fortsatt glatt ut. Men någonstans kommer vi ju hamna i ett läge där vi går från tillgångsinflation till konsumentprisinflation. Och vad kommer egentligen hända då? Så då är det frågan, vill man verkligen ligga fullinvesterad på börsen? Som sagt, jag tror att vi har några riktigt bra månader kvar. Jag brukar väl komma hit och säga att jag är väldigt negativ till både enskilda bolag och till hela börsen. Men på kort sikt så tror jag att det finns rätt mycket styrka kvar. Men det stora problemet kanske är... Men inte fundamentalt värderingsbaserat. Okay. Nej, men det stora problemet i den här kurvan som vi hade förut är ju att de har vänt. Alltså blivit mjukare igen. Alltså att det gick inte, man klarade inte av det. Och frågan är... Kommer vi att ha en evigt förtroende för att det är bara att trycka? Alltså... Det är väl känslan just nu. Ja. Och då är det en förtroendefråga. Och skulle den vackla någonstans? Det är det jag menar. Då går det fort. Den här växelverkan. När man inte tror på det längre. Nej, precis. För att det var ju så att alla börskrascher vi har haft så har man ju sänkt räntan många gånger. Alltså, jag vet inte om det är 10-15 gånger man sänkt innan det vänder igen. Så någon gång så funkar inte räntesänkningar för att rädda börsen. Och det är kanske något sånt vi närmar oss ändå. Då har jag glada nyheter till er. Imorgon så höjer vi räntan i Sverige. Det är torsdag imorgon. Nej, förlåt. På torsdag, ursäkta. Kalendern. Det är längtan till julen som får kalendern att bli diffus. Riksbanken höjer denna vecka, så kan vi säga för säkra.
räntan ett steg. Det här borde ju vara positivt för kronan. Vi har en graf som visar kronprognos. Det som kanske inte alla noterat. Längst till vänster ska man titta. Så ser vi den vita stapeln att kronan faktiskt har stärkts en del på sistone. Även om den är fortsatt svag. Och har ni några reflektioner över Riksbankens agerande just nu? Jag tror att många säger så här att höj inte räntan nu för att det är ett jättedåligt läge. Men och ja, för att arbetslösheten ökar något och vi ser liksom en riktig inbromsning i ekonomin. Men då ska man också komma ihåg att målet är ju att komma upp till en nollräntenivå för att ligga där forever. Och då är frågan, kommer det finnas ett bättre läge de kommande två åren att höja räntan? Jag tror inte det. Så helt okej, alltså. Ja, men sen är ju också så här, Riksbanken har ju aldrig någonsin följt sina egna prognoser. Men om det är så att de faktiskt höjer räntan och folk motsätter sig det så är det faktiskt för att Riksbanken själva, och då ska man faktiskt verkligen ta det som ett tecken på att nu börjar det faktiskt se rätt dåligt ut, för att om man nu vill komma upp till en nollräntenivå så är det typ sista chansen. Sen skulle jag ju säga vara lite förvånad om Riksbanken. Det hade jag i alla fall inte trott att Riksbanken om den ska gå före ECB. För mig var bilden mer att de följer ECB. Nu ligger de ju ändå lite skevt till. Ja, men alltså med höjningar. Alltså med höjningar sen. Att komma i fatt och lägga sig där kanske. Men alltså att, annars vill de nog inte höja före ECB, tror jag. Men om de höjer räntan, vad händer då med vår börs? Ja, den kan börja få det lite jobbigare plötsligt. För att, och det är ju kronan stärks. Det kommer ju slå mot exportbolagen. Så det kan nog börja komma in i siffrorna. Investerare, då? Just där krona borde ju vara dåligt. Vi såg ju grafen att skolförsörjningen var bra. Ja, men det är rätt. För att, alltså, om kronan stärks för att dollarn är svag, då spelar det inte så stor roll. Är dollarn svag, då går ädelmetallspriserna upp. Exakt. Men om kronan är stark på egna meriter, då, för att den har varit så lågt värderad, så blir det lite meriter att räntan höjs. Då blir det lite sämre som svensk investerare. Och det var som vi sa förut med amerikanska aktier eller internationella aktier allmänt. Jätteintressant. Så en negativ faktor även för guldoptimisten, låter det så. Ja, vad balanserade vi är här på EFN-börslen. Imorgon ska vi rikta blickarna mot hela den globala sfären. Då kommer Mikael Tarnowski, Berlin, global förvaltare. Och vi ska snacka internationella aktier. Det blir som vanligt 11.45. Häng med oss då. Och tack så mycket för idag. Tack så mycket. Tack.